Nej, för full. Ser ut som en påse med skit. Äcklig som fan. Jag kan bara inte få till det, Bertil. Recipe lemon squeezy. Vad fan snackar du för skit? Håll käften och titta. Fint va? Fan är du så? Jävla snusgubbe, du skitar. Allt måste vara perfekt. Du snackar bara skit. Vad fan har du gjort med tårtan, Olof? Inget. Din jävel. Snälla slå inte mig. Det tänker jag fan med göra din jävel. Nej. Blä! Ska du dö, Olof? Jag ska dö! Nej. Vakna till jävla troll. Varför gör du? Jag väcker dig. Det är dött.